Det är ett faktum att TV4 nu genomför ett sparpaket som tyvärr tvingat kanalen att skära ned på flera håll. Flera populära program har lagts på is tills vidare, däribland Let's Dance som var en väldigt omfattande produktion. Krisen på TV4 påverkar även Nyhetsmorgon och Efter 5, men det är ännu inte fastställt exakt hur. På ett personligt plan påverkar det mig därför att vi är ett bra gäng. TV4 är som min andra familj, jag har bott både hemma med min familj och på TV4 med min familj, där sedan jag var 23 år gammal, så mer än halva mitt liv, säger Tilde Don Paula Eby till Hänt. Om Efter 5 kommer att läggas på is vill Tilde inte spekulera i, men försöker att se på situationen som positiv. Så det är klart att det påverkar mig, det påverkar oss alla. Det är inte över utan vi måste bara hitta nya sätt att jobba på. Alla påverkas, det är en kris i TV-branschen som påverkar alla. Det viktigaste för mig det är att ta hand om alla människor som är i den här otroligt stökiga situationen och se till att vi hjälper varandra att må så bra som möjligt när vi gör de program som vi ska göra, säger Tilde Don Paula Eby till Hänt. Vi TV-tittare får helt enkelt hålla tummarna för att underbara Efter 5 inte försvinner ur tablån.